Avicii med Addicted to you. Det är ju ganska många som hör av sig och ställer sig väldigt bakom idén om Kli-institut. Alltså det finns ju en sån stor marknad. Jag säger till er, gott folk, sitter ni på lådan och bara känner att ja, fas 3, liksom fas 3-känslan igen. Har ni inte så mycket att göra och här har ni en jättebra idé. Ja. Öppna den lokala klistället. Om man tittar på våra sms så vet vi att ni kommer att tjäna stålars redan från början. Precis. Eller hur? Ja, för att det enda vet du, folk har ju skickat in lite så här, det finns någon klirobot säger folk. Folk skickar in bild på den och så. Men har vi fått bild på den? Ja, men det är mer som en liten bil som ska som åker runt på ryggen och ska igenom klieffekt. Men jag tror inte riktigt på den, utan jag tror mer på det här att alltså, det måste ju vara någonting som är svävande. Exakt, det måste vara en ganska stor grej som man lägger sig under, tänker jag. Som är... Exakt, alla hade ju solarie hemma i vardagsrummet som liksom bara fällde över en 90-säng. Ja, eller sånt förut. Där har vi det. Något med den, man får tänka så tror jag. Inte det här att det ska vara någon radiostyrd bil på ryggen, för det blir inte alls samma effekt. Tänk större, tänker vi. Tänk mycket större. Camilla skriver, när jag var liten ville min mamma gärna att vi skulle klia henne på ryggen, vilket jag och min syster såg som en chans att få lite mer i veckor. Peng. Vi kliade henne på ryggen mot betalning och fick betalt per minut. Ja. Vi fick förhandla om priset innan och när hon var riktigt desperat kunde vi få 5 spänn i minuten. Ingen dålig timpenning för en 10-åring. Nej. Smart. Men folk som älskar kli, som är beredda att betala vad som är det säger, att det här kan bli så lukrativ business för er som startar upp det. Ja, exakt. Och Emilia skriver, när min kille kliar mig efter mycket tjat från mig så brukar han efter ett alldeles för kort kli snabbt stryka med hela handen över ryggen och får man... Och det får man ju inte göra, för då suddas ju kliet ut. Ja, exakt. Och om man gör det knycker jag på hela ryggen och han får börja om. Det ska ju riva ordentligt, inte så precis. Att det gör ont. Men det är ju det vanligaste avslutet. Och det tror jag också att det är för personer som har kliat, vill liksom sudda till och gusa och så här, ut nu är det lite. Klart, hej då. Om det gjorde ont så kommer jag sudda lite här nu för att du ska få ha det gott ändå. Och jag hatar det. Jag hatar när man känner den där jävla smekningen. Man vet att det är över. Fortsätt. Och allt det sköna försvinner liksom i det här slappa klappandet. There is no more. Nej. Men också de som bara, men jag kan inte ta i, det känns som att det gör ont. Jag säger till dig rakt ut, det gör inte ont. Ta i! Ja, exakt. Sen finns det ju det här, de som bara går med på klien, men som gör det oengagerat. På en väldigt liten yta, väldigt monotont, så efter ett tag så är det så här, men du, min läderhud är borta nu så du kanske kan byta. Eller hur? Läderhud förresten fick jag lära mig här från Vem är smartare än ett 50-klassare för någon dag sedan. Jaså? Så det var inte så att jag hade det bara i huvudet. Nej. Läderhud, alltså att jag kan beståndsdelen i hud har jag inte kvar. Vad var det för smartare än ett 50-klassare? Var det nu häromdagen? Ja, det var det. Ja, i alla fall. Var det du? Nej, Martina, jag ska inte heller vara med. Jo, det ska du. Nej, är det sant? Kakan ska vara med. Fortsätt kolla, hon kommer att dyka upp snart. Jag vet bara inte när. Jag har sett dig i en trailer. Ja. Framstod det som smart? Ja, det var jättekort. Tack. Men ja, tack. Alltid. Gud, hur långt hinner du på nivån? Men tror jag kan säga det? Jag har ju skrivit på ett papper om att jag inte får säga det. Över eller lägre delen av stapeln? Gud vad försiktig, nej, du kan bli så nervös att jag kommer inte säga någonting. Okej, bra. Jag trodde du funderade på att säga. Nej, du behöver absolut, alltså det jag gjorde nu var att jag var tyst. Okej, jag tyckte du laddade så här. Det är så ovanligt. Jag blev så nervös. Det är så ovanligt. Okej, bra.
Bastille med Of the Night i morgonpasset i P3. Snyggt jobbat. Tänkte jag med på den här. Ja, det var faktiskt, jag har precis bara talat om att det var Bastille. Jaha, så det gick okay, väldigt ja, bra. Ja. Nu är det ju inget SVT Play idag, så att man kan inte se vad som händer i studion. Nej. Åh, och... det synd, man kan säga att jag larmade en fralla på Fabian. Mm. Eller i hans hand menar jag såklart. Ja, ja. Folk har ju verkligen sagt att de vill bli professionella kliare. Och det är kanske folk som sitter på lådan bara. Här är Maja, skriver. Jag hade lätt blivit professionell kliare. Funderar på detta länge. Funderar även på att ägna min kandidatuppsats åt att hitta en evidensbaserad bakgrund till en profession som diplomerad skedare. Men undrar om det inte hade tangerat till prostitution. Maja. Ja, det är sant. Åh oh, gud, men vad det är gulligt. Men intressant att någon, roligt. Att någon vill bli kliare. Alltså, I don't give a shit about att bli kliare. Jag vill bli kliad. Ja. Jag är helt själv. Men jag tror att finns det folk där uppe med lite så här business sense, vilket du gör, så fattar de att det finns mycket pengar i det här. Alltså det är jag så övertygad om att man skulle betala mycket för att hur få sig kli en halvtimme, timme. Mm. Ja, 500 spänn. Ja, alltså, ja, jag med. För hur länge då? Det är ju så här massagepriser. 40 också. 40 eller en timme. 40. Ja, visst. Ja, men för ett riktigt bra kli. Ja, och någon. Jag tänker mig så här, är det någon projektledare kanske inte som vill bli kliare, men som bara en projektledare som är så här, ja men du, jag kan ju sitta på centralkontoret i Stockholm och bara styra alla mina, hela mitt franchiseföretag av kli. Ja. Ja, det här, och det finns ju sky's the limit. Jag tänker att ännu mer stålar finns att tjäna för den som utvecklar en riktig klirobot. För då kan man ju ha alltså institut med robotar. Så då behöver man inte betala ut löner utan bara ta betalt. Stoppa. Är det vi är ute efter? Vill vi inte ha the human touch? Ja. Det beror på hur kliroboten sköter sig, ska jag säga. Det finns ju ingen riktig... Alltså den kliroboten som skickades in var ju inte... Jag snackar inte om en liten bil som kör omkring på ryggen. Nej. Jag snackar om det, mer som du är inne på, att man fäller ner någon slags så här, som ett solarie... En solarie... Exakt. Tak som... Någonting. Då är jag absolut öppen för att testa. Och patentera det då. Ja, exakt. Direkt när ni har hittat på den. Och gärna att nu eftersom jag ändå tar på mig lite att jag är förmedlare av den här idén och gör den lite till... Alltså ändå, jag är en del av den här idén om det nu skulle bli av på något sätt, eller hur? Ja, det kommer folk skita i. Ja, det kommer folk skita i. Men man kanske skulle kunna göra mig glad genom att bara, ungefär som Newton. Man mäter ju Newton, förstår du? Man kommer att han kom på det. Druid. Ja, eller att man är druidar liksom. Ja. Att det är druidinstitut. Ja, en druid. Har du en druid hemma? Det kan ju vara en klimaskin. Okay. Det vore ju för sig. Fattar att det är det man blir associerad med resans liv. Ja, men något som folk alla älskar. Det är väl underbart. Något som folk bara, jag älskar min druid. Jag tänker i och för sig att det kanske... Folk kanske just tycker att det där human touch är lite läskigt. Att man ska gå och bli gosad hos någon man har. Då kanske robot är bra. Alltså. För jag tänker att även om det är en mänsklig kliare så kanske den kommer att använda verktyg. Alltså kliverktyg. Ja, nej, den vill inte jag gå till. Jag vill gå till en person som har bra naglar. Ja, men det är exakt det. För om den inte har bra naglar så kan det lika gärna vara. Jag har inte jättelånga naglar, men jag är väldigt bra på klia. Ja, okej. Okay. Ja, för sig, de här kommer att vara utbildade så de kan ju antagligen oavsett. Hur lång är utbildningen då? 4 år. Nej, jag tror att det är 4 månader. Ja, men fast jag vill gå till någon som har gått 4 år. Jag vill ha någon som har master of fine clay. Jag vill inte ha någon jävla massörer, KI-utbildning, det vill jag inte ha. Kan magister i clay. Ja. Ja, jag har en känsla av att det här kommer att vara ett institut som bara så här spottar ut kliare som har gått där i en månad eller två. Det finns ett sånt stort behov. Det här är ju ett bevis på ett behovet som finns. God morgon. När jag var runt 7 så la jag pärlor i sängen när jag skulle sova för att kunna dra benen fram och tillbaka för att bli kliad till söms. Slutade med att jag smulade ner kakor i sängen. Skitgött! Kram på er, Tina. Ja, det är ju jättesjukt. Men alltså, det är ju som när jag klädde det här ska ju inte behövas, menar jag. Nej, exakt. Här, du har rätt. Ja, men det är ändå ett utvecklat land vi bor i. Ska vi behöva smula ner kakor i sängen på grund av att det inte finns saker som väger upp våra behov? Där tog jag ju lite vid mig. Gjorde du det? Vissa kanske vill smula ner kakor i sängen. Ja, men då är det en annan sak man är ute efter, tror jag. Då är det någon fetisch som jag inte kan förklara riktigt så här på rak arm. Nej, kakan. Ja, okay. Det kan också vara en fetisch i och för sig. Så. Ja, du som person. Mm. Ja. Ja. Nej, det finns ett uppdämt behov i alla fall. Ja, det gör det verkligen.
Katy Perry och Juicy J med Dark Horse i morgonpasset i P3. 8:08. Och, snart kommer knarkflyktningen. Snart kommer hon. Vi ska prata med en... Nej, vänta, nu klickade jag fel här. Vi ska prata med en knarkflykting efter 8. Så spännande, så det är inte riktigt klokt. Jag har också fått information om att SVT Play numera funkar igen. Så att... jag vänder mig till er. Tänk på det nu då. Så gör inga fuffens. Nej, och så vidare och så vidare. Men jag tänker inget sånt. Eller jag tänker bara att det är så, vad tråkigt det var nu att vi, för vi stod ju här nakna innan klevan på ryggen. Ja, vi gjorde det och då var SVT Play trasigt. Ja. Det är så typiskt sånt där. Men herregud, det kan ju inte vi rå över. Nej, vi bara kan faktiskt inte det. Radiopratare. Alla är ju inte positiva. Till? Kli. Det där tycker jag är konstigt. Ja, det är konstigt. Visst, okay, jag fattar fine, inte det. Det är som att hata rosa små björnar. Alltså det kan man inte hata. Nej. Nej, men om det nu fanns sådana Teletubbies i rätt söt storlek. Då kan man inte hata på det. Nej. Det är, alltså hallå, tycker att det känns väldigt lustigt att betala, att ha betalt för kli. Har folk inga vänner att be om att klia? Hela den här idén känns högst tveksam. Puss och kram, Karro. Vadå, vän? Alltså, vänner, hur ofta ber man sin vän komma hem till en för att klia en timme? Eller professionellt massera, det kan man inte heller be. Nej, det där tycker jag är... Det är klart att man någon gång ibland... Men om man nu har ett behov av kli, kanske 1-2 gånger i veckan. Ja. Det är inte bättre då att betala. Nej. En tusing där nästan. Alltså om det kostar 500 kronor på 40 minuter. Ja, men om man har ett liksom bra ställt och man vill unna sig. Ja, sen är det friskvård, avdragsgilt och lite sådana där grejer. Lite sådana saker. Ja, du kunde tänka mig, alltså David, du har ju ett behov av detta. Ja. Du måste hitta en person som gör det på det bara. Ja, exakt. Alltså det är inte mer med det. Nej, exakt. Och det, är ju, det finns ju många som... Men det är inte svårt att styra upp en kompis som kommer hem och kliar den. Men han låt oss säga en gång i veckan. Ja, men jag menar, han hade ju inte drivit på den här idén så hårt om flickvännen var jättesugen på att klia en timme. Hon gillar inte det. Nej, men hon det är inte samma ett här. Stort fan, jag är inte outan för mycket, men det är samma här. Jag måste... Och när man gör något tråkigt har jag märkt. När människor gör någonting tråkigt så känns det som att de har gjort det väldigt länge. Ja. Ja, så, som vi pratade om tidigare. Att så, alltså... Ja, men jag har kliat i 40 minuter nu. Jaha, för klockan säger 5. Äggklockan säger nämligen 5. Kristina Märta Hermansson. Men alltså, förra gången jag träffade min mamma så tror jag faktiskt att jag slett av med mina kläder. Mamma, kan du klä mig på ryggen? Och så gjorde hon det, men hon gjorde det lite halvhjärtat, minns jag. Ja, det hade varit bättre att gå till ett institut. Ja, men hon var väl fortfarande chockad att du liksom efter 2 månader borta från hemmet river av dig kläderna i hallen och skriker kli. Det är mycket lite som chockar min mamma när det kommer till vad jag gör nu för tiden. Okay, mycket lite. Från att jag var 0 till 33. Ja. Det är inget, eller vad det nu är. Klirobot är lika med android. Tack för mig, Fredrik. Ja, det finns ju mycket fyndigt. Ja, det finns mycket massagestolar har hårda bollar som rullar i cirklar över ryggen. Sätt små piggar där så har du en bra klistol. Ja, jag vet inte. Nej. Plus de här massagestolarna känns livsfarliga. Jag satt i en sån och så bara kändes som den bara klung, tryck till hela ryggraden. Att ryggraden hamnade mellan de här 2 kulorna och dess öde var bara utlämnat till just de här 2 kulorna. Ja, det låter fruktansvärt. Fruktansvärt. Jag tror inte på att sitta och bli kli. Alltså man vill att trycket ska komma utifrån. Jo, men jag kan utifrån. Sitta. Jag kan sitta ihop sjunken som en säck potatis. Ja, men i en klistol. Ja, du menar så. Nej, jag ja. Tror att man ska, alltså att kliet ska komma in, att man inte ska luta sig mot kliet utan kliet ska trycka mot. Precis, för man vill ju vara passiv. Ja, exakt. Men här är någon som tycker att man ska skaffa sig en katt. Vi hade en katt som gav grym ryggmassage. Det var så skönt när hon satt och trampade på ryggen. Kan det inte vara så svårt att lära henne att riva lite också? Nej, Thomas, det har du alldeles rätt i. Men det känns ju också så här, katter är ju som katter är. Eller hur, om de inte är sugna. Och försöka muta en katt med 500 kronor. Nej, det går inte. Minuter. Nej. Nej, det är opolitligt. Hellre kli-institut.
Jones, kan jag få ett vittne? Ja, då är det Petre Nyheter, Karo. Ja, det är det. Och nu ska det bli hockey, för det drar ihop sig i SHL. Men vi börjar i Ryssland. Petre. Nu har Rysslands president Vladimir Putin formellt sagt till det ryska parlamentet att halvön Krim begär att bli en del av Ryssland. Efter att befolkningen på Krim i helgen röstat för att lämna Ukraina och bli en del av Ryssland, så erkände Ryssland igår Krim som en egen självständig stat. Flera västländer menar att folkomröstningen var olaglig. Sverige. Fler och fler som inte har problem med missbruk eller psykisk ohälsa är hemlösa. Det är personer som går utan jobb eller har dåligt med pengar och som hamnat utanför bostadsmarknaden. Där säger regeringens nationella hemlöshetssamordnare. En av dem som har det så är 22-åriga Veronica Lundberg som flyttade till Stockholm för drygt 2 år sedan. Om man som jag inte kom härifrån och inte har några kontakter eller någonting, jag hade inte den blekaste. Det var bara några dagar efter studenten som nu 22-åriga Veronica Lundberg från Adak i Västerbotten flyttade ner till Stockholm. Men hon var inte riktigt beredd på hur svårt det skulle bli att få tag på en bostad. Sen dess har hon haft 9 olika boenden. Men det är inte bara bostäder Veronica haft problem med, utan också att hitta ett fast jobb. Utan ett fast jobb så är det väldigt, väldigt svårt att hitta en bostad. Så det blir ju en ond spiral. Mikael Anefur är regeringens nationella hemlöshetssamordnare och enligt honom ökar andelen personer som saknar en egen bostad på grund av ekonomiska problem eller arbetslöshet snarare än missbruk eller psykiska problem. Det rör sig sällan om personer som helt saknar tak över huvudet utan som i likhet med Veronica har tillfälliga boendelösningar, hyr i andra hand eller bor runt hos släkt och vänner. Grupperna som traditionellt har befunnit sig utanför bostadsmarknaden och eventuellt varit rent hemlösa, de är i antal ungefär lika många. Och ökningen ligger väldigt mycket på att man helt enkelt inte kommer in på bostadsmarknaden utav olika skäl naturligtvis, men där ekonomin inte alls är oväsentlig. Tillgången till arbete är inte oväsentlig. Reporter här var Sanna Drusén. Utrikes igen. En självmordsbombare på moped dödade minst 15 människor och skadade minst 28 nu på morgonen i norra Afghanistan. Och det här var nära en marknad. 60-talister begick fler brott som unga än 80-talister har gjort. Det visar en ny studie från Stockholms universitet som Dagens Nyheter skriver om. Forskarna har sett att ungas brott minskat i Sverige de senaste 50 åren och mest minskar trafikbrotten. Och så sport och ishockey. Skellefteå AIK leder med 2-0 i matcher mot HV71 efter seger igår med 3-2 i kvartsfinalerna i SM-slutspelet. Fredrik Lindgren gjorde det avgörande målet. Det är väl ingen jätteraket, men den letas in mellan benen, så att det är otroligt skönt. Jag skjuter och så sen går jag på mål och så ser jag att han vet inte riktigt var han har pucken och så ser jag att han är i mål. Så att, jag är lite överraskad faktiskt. Mellan Linköping och Frölunda står det 1-1 i matcher efter att Linköping vann igår med 2-1 efter 2 förlängningsperioder. LHCs tränare Roger Melin. Ja, för mig var det riktiga hjältar där ute idag som verkligen stred för till sista blodsdroppen. Fler sportnyheter hittar du på Radiosportens sajt. Götaland får mulet väder och lite regn under dagen. Det blir 4-10 grader. Svealand får varierad molnighet, också risk för regn, 3-7 grader. Sydligaste Norrland får molnigt väder med lätta snöbyar. Längst i norr mest soligt väder och från 3 minusgrader vid kusten till omkring 20 minus i fjällen. Producent för Petra Nyheter den här morgonen, det är Mikael Klintevall. Och jag som står i studion heter Caroline Lagergren. Morgonpasset i P3. Älskar.